när du låg där och pendlade upp i toppen, det måste ändå ha... Men då, alltså när man ligger topp tre och inser att vi kommer bli topp tre, då släpper man lite, för att då är det så här, okej, okay, vi kan vinna. Och det är skitkul. Sverige är 200 miljoner fattigare på grund av Eurovision. För vi måste anordna i Sverige. Eller så kommer man tvåa, trea och blir faktiskt den artist som förmodligen får den största chansen att lyckas internationellt. Med tanke på att ettan brukar vara svårt att få bort den låten sen. Och så att mitt artisthjärta sa ju bara yes. Men den här flaggan som vi ändå höll i sa ju ändå att fan, att vi ville vinna. Men vi vann ju ändå. Det här är det bästa sedan 90-talet för Sverige. Och nu är vi tillbaka i Finland. Vad var det som gjorde det? Det gick så bra. Alla här, det är teamwork. Det är alltså, absolut, jag menar, kämpat. Vi gör ett nummer som är så tight och som ser internationellt ut och som sticker ut från den här tävlingen. För man kollar på, det är mycket clowner liksom. Det är mycket liksom, mycket tomta. Men det här visar att skickar man en seriös modern popakt, så kan man vinna den här tävlingen. Det är egentligen bara, man behöver lite tur också för att vinna och lite mindre grannlandsröstning. Då vinner man. Men den lilla turen kanske vi inte hade. Men det visade på att ett modern poplåt och ett modernt popnummer som är seriöst funkar i Europa. Och framförallt så får jag väl ett kvitto på att jag käkade upp Europa. Jag låg med kamerorna. Okej, hur firar du det här? Jag ska vara nykterist ikväll. Nej, jag ska festa tills min röst är borta så jag kan ta ledigt på grund av röstproblem i veckan.